Ja, gott folk. Då hälsar vi er till Skiathos där vi har landat ungefär 20 minuter före tidstabell. Vi ber att du sitter kvar med säkerhetsbältet fastspänt, håller stålsrygg och bord uppfällda, håller nitgången och nödutgångarna fria från handbagage och behåller mobiltelefonen avstängd. Detta gäller tills dess att skylten med säkerhetsbältet är släckt. Vi ber dig vara försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget bagage faller ut. Och innan du lämnar oss, gör en sista kontroll av stålen och hatthinnan så att du inte glömmer något kvar ombord. Rökning är tillåten först när du kommer till ett rökområde. Kapten Anders Grönlund med besättning hoppas att du haft en trevlig flygmästare i samarbete med Apollo. Vi tackar för denna gång och önskar er en trevlig semester och på återseende. SAS flights and that include our lavatories. Thank you for your attention. We shall pleasant flight. Jag kunde inte varit den första idag bara. Här ombord. Så därför så ber vi er alla. Så säger de också att oj, jag tänkte servera kyckling i jorden och sen andra. This frequency did have a dash 8 over the marker that didn't make the airport. He appears to be about 5 miles away from the airport. For Delta 1998, I'm going to bring you in, sir, on the approach. If you can just give me a fire up when you get to 2300, and if you have any problem with the localizer or anything, let me know. However, we're showing it all in the green here. Texas 1452, turn right heading 160, descend to maintain 2,300. I think this time is 2.3 for Texas 1452. Delta 1998, 6 miles from Club, maintain 2,300 till establish on a localizer, put out approach runway 23. That was 23, and we're still in the IMC here, 2300 Delta. Alright, so are you getting any kind of icing or anything there? It doesn't appear to be building. We've got about a half inch, about a quarter inch on it from the head. Remained with it the whole time. Thank you. Texas 1452, turn right heading 220, intercept the load button. We're going to set the load for Cactus 1452, and we've been picking up RMIs here for the last 10 minutes. Okay, stand by in the RMIs.